Idag är det den 5 februari. Här i Lahtis är det full vinter med massor av snö. Jag undrar om det var lika vintrigt i Jakobstad år 1804 när Johan Ludvig Runeberg föddes. Det är nämligen hans födelsedag vi firar idag och det är därför som hela Finland flaggar. Vem var då denna man vars födelsedag vi fortsätter att fira även om han redan länge varit död? Det har klass 1-2 tagit reda på. Johan Lundvik Runeberg föddes den 5 februari 1804 i Jakobstad. En gammal gumma lärde honom att läsa på svenska. Mor, ror, far, är, rar, mor, ser, en, orm. Mor, ror, far. Han studerade i Vasa och i Åbo. År 1831 gifte han sig med Fredrika. De fick 8 barn men 2 av barnen dog när de var små. Fredrika sörjde de 2 döda barnen. Fredrika är den som kom på bakverket Runebergs tårta. Runeberg jobbade som lärare och präst. Runeberg tyckte om att fiska och att jaga på sin fritid. Runeberg tyckte förstås om att läsa och skriva. Han skrev många dikter. Han skrev till exempel Soldatgossen. Min fader var en ung soldat, den vackraste man fann. Vid 15 år var han tog, vid 17 var han man. Hans hela värld var ärans fält, där stod han glad, han var sig ställt. I eld, i blod, i frost, i svält, han var min fader han. Jag sitter källa vid din rand och ser på morgens dag. Hur ända av en osedd hand det växla i din våg. Hur ända av en osedd hand det växla i din våg. En gång när han var på jakt fick han ett slaganfall. Efter det kunde han inte göra något arbete med kroppen. Han låg till sängs eller satt i sin fina rullstol. I Borgo hade han ett fint hem. Runeberg dog den 6 maj 1877 i Borgo. Ludvig Runeberg är Finlands nationalskald. Han var finlandssvensk precis som vi. Och det han skrev översattes också till finska och många andra språk.
Även i Sverige är Runeberg en känd författare. Den allra mest kända dikten är den som blev vår nationalsång, nämligen Vårt land. Dikten ingår i Runebergs nationalepos som heter Fänriks stås sägner. Den handlar om finska kriget mellan Sverige och Lyssland i början av 1800-talet. Dikten Vårt land har äntligen 11 verser, men tur sjunger bara 2 av dem. Fänrik Ståls sägner finns också en annan dikt som heter Sven Duva och som handlar om en ung soldat. Eleverna i klass 3-6 har gjort en animering av dikten som också har förenklats av lärarna för att dagens barn ska förstå vad det handlar om. Diktens slutord är mycket kända, så den ska du särskilt lägga på minnet. Sven Duvas pappa var gammal och grå. Han hade 9 barn och Sven Duva var yngst. Sven jobbade hårt. Han var glad och duktig men gjorde ofta fel. Hans pappa gnällde ofta på honom. Du gör allt fel, sa pappan. Vad ska det bli av dig? Jag blir soldat, sa Sven. Han gick till ett kompani och blev genast soldat. Alla skrattade åt Sven för han gjorde allting fel. Men Sven kämpade ändå. Han längtade efter att få gå ut i kriget. Så blev det dags att dra ut i kriget. Vad ska vi göra med Sven, undrade alla. Om jag inte får vara med er så är jag ensam, sa Sven. Men Sven fick nog amma med, för alla män behövdes i kriget. Ryssarna kom närmare och soldaterna ville vända om. De hittade en bro och började vakta den. Men plötsligt kom en general och skrek. Ryssarna kommer! Ta era gevär och gå upp på bron. Stoppa ryssarna när de försöker komma över bron. När soldaterna kom upp på bron var fienderna redan där. Det blev strid på bron. Till slut fanns bara 5 soldater kvar. Generalen ropade spring iväg. Men Sven Duva gjorde förstås fel och stannade kvar. Sven Duva stod ensam kvar på bron. När fienderna kom lurade han ner dem i vattnet. Generalen ropade till Sven. Kämpa på! Jag önskar att alla var så modiga som Sven. Ryssarna vände om. Och generalen gick för att tacka Sven. Men Sven Duva hade stridit slut. Han låg på bron och margen under honom var röd. Den hulan visste vad den tog. Sven Duvas huvud var svart, men hjärtat det var åt. Som vi redan tidigare fick lära oss så var Johan Ludvig Runeberg gift med Fredrika Runeberg. Fredrika jobbade mycket för kvinnornas rättigheter i dåtidens Finland. Hon var till exempel Finlands första kvinnliga tidningsredaktör och jobbade på Helsingfors Morgonbladet. Hon skrev också böcker och hjälpte sin man med hans författarjobb. Mest kände jag nog ändå Fredrika för sina goda Runebergstårtor. Man säger att det var hon som hittade på receptet.
men det är inte alldeles säkert att det var så. Men det är säkert att Runebergs tårtor är jättegoda. Särskilt när man bakar dem själv. Och det har förskolebarnen gjort. Vad händer du i? Det är. Vad är det för något?